Det här måste bort sen också, men vi har fullt just nu. Och nu tar vi bort allt gravel. Herregud. Vi måste bort med bara den här lilla ra. Åh, oh, shit. Jag tycker att det dör typ 500 kilo gravel som har mosat mig. Nej. Så, äntligen har det slutat. Jag tror det är det sista. Ja, allting verkar lugnt. Sen... jag måste sätta igen det här med annat. Jag skulle bara kunna sätta igen det över gravelen med, men... strunt samma, va? Så! Och kol. Fan kom det ifrån? Fanns det kol där uppe nu? Nej. Vi gick miste om det också. Fuck it. Jag har kol så räcker. Jag har ganska mycket kol. Nu måste jag gå och lägga lite skit i kistan, märkte. Jag kan använda mitt förråd. Yes. Nu får jag nytta av det. Men det är viktigt att spara allting. I alla fall det tycker jag på survival. Liksom allting har sin lilla viktiga sak. Sin lilla viktiga sak. Sin lilla viktiga uppgift snarare. Och så är det natt också. Zombies. Creepers. Det är ingen här. Nice. Stäng dörrarna utfallat. Så. Nu har vi en hel del kistor att fylla här. Alltså. Iron ska vi nog inte lägga in. Lite sånt här skit. Reservmat kan vi lägga in. Det här kan vi lägga in. Dirt vet jag inte varför jag sparar. Det kan komma till användning. Who knows. Det brukar jag inte göra. Det är ganska lätt att hitta med ändå. Så. Sand. Inte riktigt. Stega kan vi ha den här också. Resten kan jag nog ha på mig. Jag måste gå i mer iron skit också. Iron pickaxes, yow. Ska vi se. Försöker jag göra det här också, va? Lite mat först och främst. Fylla den här kistan. Vad har jag med? Jävlar, jag just det, jag har en massa guldgrejer. Jag kan göra guldpickaxe, jag kommer på. Borde vi nästan göra. Borde vi nästan göra, va? Ska vi se. Guld! Aha! En! Var det bara en utav det här, seriöst? Det räcker inte... ja, jag fick två, okej. Okay. Så har vi den här sparar verkligen. Min enda diamond pickaxe, den är jag väldigt rädd om just nu. Jag håller den så kär. Nu kan vi gå och sova också. Kan vi göra. Måste sova på nätterna nu för en hård dags arbete i gruvan. Eller ja, min tortyrkammare. Eller tempel. Eller ja, eller något. Mm. Åh, kaffe. Kallt. Usch. Nu ska vi se om det här är färdigt då. Det är inte färdigt på hela natten. Det har grillat hela natten. Hur lång tid kan det ta att göra mat? Allvarligt. Vad är det för att göra superstek håller på med här? Äta behöver vi i och för sig inte göra heller, men nu har jag så hela mycket skit igen. Vad händer med... hur fick jag så här mycket? Ah, ja, lägger in allt det här. För vi i och för sig asmycket iron. Vi hade ju gott om iron. Vi kan ändå göra mer. Ge mig den här maten med. Tack så mycket. Tack grill för att det tog hela natten. Kom igen. Sådär. Till baken ner. Tror jag ska bara fixa det här. Så. Då fortsätter vi. I och för sig, jag ska ju hålla på... nej, så jag kan inte göra så mycket mer där. Jag går ner i templet igen. Eller dödskammaren. Nej, jag säger bara dödskammaren. Okej, jag har bestämt mig. Nu heter det dödskammaren. Dit ska vi ner. Låter väldigt mysigt. Liten utflykt till dödskammaren. Jag kan ta upp allt det här också. Och det här är inte kol, det är flint kommer jag på. Som, jag vet inte riktigt vad man gör med flint egentligen. Ni kan skriva vad man kan göra, jag vet inte riktigt. Är det armor eller någonting? Jag har ingen aning. Jag har ingen aning, tro mig. Vad ska jag mer göra här? Tänk. Jag vet inte riktigt vad ska jag göra här, helt ärligt. Ingen aning. Jag vill bygga någonting, men samtidigt vill jag inte bygga någonting. Jag kan bygga ett litet minirum, kan jag i och för sig göra här till. Ett litet som typ... verktygsrum. Det här hämtar vi alla grejer när vi ska tortera folk. Väldigt mysigt.
Fackla, ge mig den, tack. Bygg ett litet rum också. Något random rum. Pyttelitet rum. Jag måste verkligen lära mig att bygga snabbare. Ja, det där fixar vi sen. Byggde fel på en gång bara för jag försökte bygga lite i speed. Det är ju som vanligt. Sådär. Jag kunde egentligen ha gjort allt det här till ett rum när jag väl tänker efter. Det är mycket bättre så tror jag. Ja, så. Vi gör så. Så. Nice. Och så måste man ha fönster till tortyrkammaren med. Det är väldigt viktigt. Måste fixa det här. Kolla vad fult. Bort. Bort, bort. Bort med allt det här. Får jag tillbaka lite trä i alla fall, det är bra. Slipper gå och hugga mer, va? Så. Och vad tänkte jag göra? Just det, rummet och fönster, ja. Börjar bli dement på senaste dagar, va? De senaste dagarna har jag blivit lite... Har haft lite svårt att komma ihåg saker. Fönster. Och fönster på den här sidan med. Så, det blir nice. Det blir very, very nice. Very, very nice. Jag måste ha mer dörrar med i och för sig. Jag gör bara, nu orkar jag inte, jag gör ett crafting table bara. I will do a crafting table. Så. Sådär. Sätter den bara, vi sätter den här, lite diskret sådär. Dörr. Dörr. Perfekt. Perfekt. I och för sig, här ska jag inte ha några dörrar kommer på. Eller? Jag måste ha två i sådana fall. Nej, det är ju two doors. Nej, det blir ganska bra. Fast samtidigt så skulle jag vilja bygga lite mer in efter det här. Jag tror faktiskt att jag gör det. Jag har absolut, som sagt, jag har absolut ingen aning om vad jag tänker bygga just nu. Och den här gravelen också. Fuck it, det blir en utmaning. Det blir en utmaning med massa gravel igen. Blir det väldigt, väldigt utmaning. Sen funderar jag på att gå runt och utforska ganska snart med. Som att det var ganska stund sedan jag sprang runt så där. Jag har mest varit i grotten nu, känns det som. Så jag tror jag ska börja med det. Åh shit, alltså det tar ju aldrig slut. Jag kommer bli kaos, jag tänker inte bygga upp dit, glöm det. Eller gräva upp dit snarare. Här är lite mer flint dock. Kan vi lika gärna samla på oss, även fast jag inte vet ett skit vad man gör med det, men... Bort, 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 bort. Ja, där rök den. Vad, rök den redan? Ah, okej. Okay. Det känns som att iron håller längre än vad guld gör. Kommer det sig? Mer flint. Man hittar så flint i gravelen. Hmm. Jag hade heller ingen aning om. Bra, man lär sig något nytt varje dag. Sådär. Det här kommer bli hur stort som helst när jag väl tänker efter. Alltså, det kommer bli riktigt stort där. Det kommer bli ultimat. Och nej, gravel också. Nu har vi mer chans att hitta flint ju. Det har vi ju för sig. Nu börjar jag prata med mig själv i olika röster igen. Det är så fett skumt. Jag vet inte vad det är. Jag är typ besatt av att göra olika röster när jag tycker det är kul. Ska vi se. Flint! Flint! Mer flint! Bara rasar in flint! Sen får vi bygga en tak sen, men... Det tänker vi på då. Lite djupare. Sen tänker jag bygga typ som en... Så att det går liksom snett. Typ dit eller något. Till vänster. Jag gjorde så här. Dit. Ja, jävligt konstigt. Men ni fattar vad jag menar. Det blir liksom som en liten sväng där. Så det kommer liksom vara så mycket större vad man förväntar sig när man går ner i den här källaren. Man kommer bara, ha en källare. Sån, oj, vad har du byggt här? Det är som en liten stad under allt det här typ.
Skitnice, ja. Det är skitnice. Så. Det blir nog ganska bra faktiskt. Och sen mer facklor såklart. Sen bygger vi mer hit. Det gör vi. Svängen. Fan mycket. Åh, det är så mycket inte gravel, vad heter det? Dirt. Nej, vi har äntligen kommit förbi gravelen. Då är det massa dirt ställen. Det är kul. Väldigt roligt. Yippee-yay. Det är verkligen hurra jag fyller år idag. Det är verkligen så kul. Kanske vi hittar någon diamant ändå. Eller någon kol på en stund. Iron men inga, och flint men inga annat liksom. Tror vi måste vara lite djupare för diamant i och för sig, men... Man kan ju ha lite tur i alla fall tycker jag. Någon gång. Någon gång. Sen bygger vi typ ännu en sväng här. Oh! Kol! Ge mig allt kol. Ska vi se. Kol, kol, kol. Var är kolen? Här är kolen. Och här fanns det jävligt mycket kol. Ge mig allt det här. Ge mig allt det här. Jävlar du. Det var inte dåligt här. Kom igen. Ge mig det. Ge mig det. Det blir som typ Gollum med Sagan om ringen eller någonting. Galen, men ge mig allt. Så. De har ju verkligen fuckat upp allting här med själva svängen och allting, men... Fan, vi måste ju ta det här, det är viktigt. Det är viktigt för bränsle. Kan vi laga mat under en hel natt eftersom att det tar så lång tid att göra kött, tydligen. Sådär va. Bort med det här. Fast ingen mick, har vi inte missat något? Nej. Va? Här? Tror ni skulle komma undan va? Ligger och lurar där uppe. Glöm det. Ingen kommer undan från uttern. Från uttern, den mäktiga utter. Ja, den mäktiga uttern. Så. Nu ska jag nu är svängen perfekt in här ju. Ja. Då kan man bli massa lurad. Man kommer här va. Jaha, är det slut här? Det är det inte, haha. Det är typ mina och bygga i ett liksom. Både och, man kombinerar dem, det är riktigt bra. Och mer kol! Yes! Yes! Gud har äntligen besvarat mina böner. Va? Shit. Så. Oh, nej, shit, det är hur mycket som helst det är ju. Det är för 17 med. Jag kommer slå rekord. Jag har redan slagit rekord i och för sig, men... Mitt nya rekord, det är det jag slagit med. Jag kommer slå rekord 500 gånger, yes! Jag vill till level 20, jag vill till level 20. I want to go to level 20. Där rök den. Stänger vi igen det här. Med trä, nej det gör vi inte alls, inte med trä. Lite snyggt ska det ska i alla fall vara sten, men det är inte samma sten i med kolet. Sen får vi fixa det där med, det här ser lite konstigt ut. Det kan vara som en nedgång här. Fuck it, vi kör så. Du. Nu har jag verkligen, har jag helt slut på facklor nu? Men det var inte bra. Jag kommer inte ihåg, kan man göra facklor här eller? Jo, det kan man. Jag glömmer bort det, man måste ha crafting table för att jag facklar lite. Nu är vi 56, nu räcker det aldrig, jag vet. Jag facklor för många år framåt. Sen ska vi bygga som ett lite större rum här. Sen tror jag faktiskt vi är helt färdiga med den läskiga, hemliga kammaren liksom. Eller ja, det är inte jättehemlig, men ändå, ni fattar vad jag menar. Bygger vi liksom in här.
blir ju skitnice. Det blir så nice som det bara kan bli, helt enkelt. Så där. Kanske lite bredare ändå, jag vet inte. Ja, nej, fuck off. Inte en gravel där. I och för sig flint. Flint! Nej, fuck it. Fuck it. Vi sätter igen där. Sådär. Sådär, sådär, sådär. Tar vi bort lite här också. Sen tror jag vi är färdiga, men det här är det hemligaste, hemligaste rummet. Som är jätteenkelt att hitta. Men ändå. Så ja, sen får jag typ dekorera med grejer sen när jag väl har lust. Just nu känner jag att nu vill jag vill ut på äventyr. Jag vill ut på äventyr lite grann. Fixa lite mer pickaxes och ja, go to town så att säga va. Minecraft-staden. Det skulle vara rätt coolt om de hade en sån här riktig huvudstad ändå. Typ lika stort som Stockholm eller någonting. Men här är Minecraft-huvudstaden. Köp dina pickaxe gratis. Du får dem. Vad kostar det? Ja, du får ju köpa dem gratis. Skulle vara någonting med. Sådär. Hade jag någonting i den här nu? Japp, det hade jag. Nu har vi lite väl mycket. Om vi ska på äventyr måste vi ha med oss en hel del mat och... Vi går till förrådet. Till förrådet. Jag måste kanske göra något svärd också utifall att... Och så kanske vi ska börja gå när det är dag och sova också. För att vara på den säkra sidan då liksom. Släng in allt det här. Släng in glas. Det behöver vi inte absolut inte ta med oss. Kol ska vi inte ta... Eller kol kan vi ta med utifall att... Vi har så mycket ändå. Så även om vi skulle bli slaktade så... Ja. Det är lugnt. It's all good anyways, yow. Jag inser att jag pratar väldigt mycket svengelska just nu. Jag vet inte varför. Ibland har man de dagarna men jag plötsligt bara yes, I love it. Jag älskar det verkligen. Det är typ så här, man, helt plötsligt vill man prata engelska hela tiden. Så, pil. Så där. Varför ska man med en halvtrasig yxa? Så där. Sen äter vi den här för säkerhets skull. Sen går vi och sover. Och gör lite pickaxes. Och sen drar vi på äventyr. Mot äventyret och vidare. Sådär. It's all good. Jag hörde något läskigt monster dock. Det är inte bra. Vad var det för monster? Jag måste stå och avvakta. Allting lugnt. Eller inte. Det verkar lugnt. Nice. Verkar nice. Verkar nice. Verkar väldigt lugnt. Sådär. Men jag har i alla fall låst... Fan också. Nej, jag ska bara fönster där. Jag måste komma ganska mycket... ändå. Lite fönster och... Lilla... Vad man nu ska säga. Båtförrådet. Hamnförrådet. Ja, båtförråd. Det känns... Vi har inga båtar där ju. Det måste vi ha. Vi måste ha båt. Ska vi se... Just det, hade jag någon mer iron att slänga på den där? Nej, ser inte ut som det. Okej. Okej, Ruki. Diamant kan vi inte göra. Svärd. Där gör vi. Två svärd för säkerhets skull. Vi lämnar en i kistan dock. In the chest, ja. Sådär, vi är redo för äventyr nu. Känner på mig, vi är verkligen redo. Let's do this. Utforska hela världen. Och vänta, jag tror jag måste... Fan, det känns som att jag vill ha med massor med mat. I och för sig kan jag slå ihjäl kor på vägen. Och vi tar mest två svärd. Jag har ångrat mig. Två svärd. Två svärd. Ja, det ser ganska bra ut. Nice. Ut på äventyr.